mens vi sitter her. Det er en låt som heter Emmylou, som handler om en sangerinne som tilhører deres forbilder, Emmylou Harris, og hennes forholdene til Graham Parsons, og også Johnny Cash forhold til June Carter. June Carter. Yeah. Som var, det var ikke lette forholdene, de dere nevner. Er det så det henger sammen? Johnny Cash og June Carter var ikke så lett til en början, for han var jo, altså, tog jo veldig mye droger. Og han vokste jo opp med å lyssna på Carter Family på radioen, og hørte da June Carter liksom, når hun sjøng når han var barn. Og hun var barn også da når hun sjøng. Så de träffades när de turnerade tillsammans, och då sa han liksom, du ska bli min fru. Och hon sa, nej du, det ska jag inte alls. Och sen så tror jag, sen var det, blev de väldigt goda vänner. Men hon sa att liksom, jag gifter mig inte med dig om du inte, liksom, du måste sluta med ta droger. Och till slut gjorde han det, och då gifte de sig. Graham Parsons och Emmylou Harris, de var egentligen aldrig något par. Men Kunde ha blivit det. Jag läste en intervju med Emmylou Harris, där hon sa att hon visste att hon var kär i Graham Parsons och skulle berätta det för honom, och en vecka senare så dog han. Så att hon fick aldrig säga det till honom, vilket är väldigt sorgligt. Då ska dere få lov till att synge Emmylou för oss. Hvis du vill dansa så må du gärna det. Hvis du vill kore med så må du gärna det. Varsågod, här är First Aid Kit och Emmylou. First Aid Kit, som legger ut på verdensturné nå. Tusen takk for at dere var her. Lenge før